så konstigt för det här. Åh, alltså det här att kliva upp ur sängen i tid och få se soluppgången, det är ju fan värt det. Jag har blivit lite så här anpassa mitt liv efter naturen fotografperson på senaste tiden. Jätteunderligt, men så härligt. Nu är jag uppe här vid Varvsberget, där restaurangen, som är liksom den högsta punkten här i Öviks tätort. Fota soluppgången. Sen så har jag massa att göra idag, så att ni ska få hänga med på det. Alltså det är så vackert att jag dör. Jag vet inte vad jag ska ta vägen. Så pretty, jag kollar liksom det så här ute på, kommer så här dimma. Dimma, ånga, någonting som bara dansar här över. Chills. Och inte bara för att det är 10 grader kallt. Lia, vad är det som händer? Sådär, nu har jag varit hemma och käkat lite frukost och hämtat Leia. Och nu ska vi gå till Annika, en dietist Annika på Instagram. Och vi har ju följt varandra ett tag och nu kommer vi fram till att, eller nu, vi kom fram till varandra till ganska länge sedan att vi bor väldigt nära henne. Eller hennes mamma bor väldigt nära, nej min mamma bor väldigt nära henne. Går bra nu. Jag försöker gå nedförsbacke här i stan samtidigt som vi pratar. Inte helt lätt. Så att nu ska jag gå dit och fika och hälsa på hennes nykläckta bebis. Här ska hon tydligen bo. Nu är det någon konstig typ här nere. Va? Jag sitter hemma hos Annika och jag bara, får jag filma dig? Nu sitter hon och kastar med håret så att det ska vara snyggt. Visst är det snyggt? Eller hur? Och det här är en liten nykläckt asagud. Frej. Han bara ser jäkligt powerful ut. Så jädra gullig. Och Inos färger. Mycket bra, mycket representativt tycker jag. Och här har vi fått äta en mycket god tigerkaka och druckit lite kaffe. Och nu ska jag åka vidare till veterinären. Leia är jäkligt pepp. Ska vi gå ut? Man får inte luras. Okej. Om en kvart så ska vi vara hos veterinären. Och nu är alltså missionen att få fram min katt från under soffan. Wish me luck. Är du redo, Silver? Vart är du ens? Är du nöjd? Så kränkt. Ska du med också? Klippa klor? Hurra! Nu börjar jag förstå hur det känns för föräldrar som ska med sig alla barnen när de ska skjutsa eller när de ska hämta, när de ska handla eller vad det är för någonting. Alltså, vilken cirkus! Anledningen till att vi ska till veterinären är att Silver, min katt, hon har fått underliga vårtor på ryggen. Det ser liksom ut som fästingar, fast det är inte fästingar för att det är januari och det är jättekallt ute. Hon har haft liksom en tidigare, och nu har hon haft ganska länge, ett halvår kanske. Men nu de senaste veckorna så har hon fått två stycken till. Och då känner jag att då är det nog dags att kolla upp det. Så det ska vi göra nu. Hela familjen här nu. Hej Silver! Domen lyder. Godartade tumörer är det som det är på ryggen. Ingenting som jag behöver oroa mig för. Men hon är tjock. Och det vet vi. Men de tror att hon kan ha ont för att hon är tjock. Hon slickar sig med magen väldigt mycket. Så att nu ska hon få lite smärtstillande och se om hon rör sig mer. Då. Så att vi kan få henne att gå ner i vikt lite grann. Thank you.
glömt bort er. Och det här är då mitt kaffe som jag har druckit. Och det här är då min mud cake som jag har ätit. Och sen har jag suttit här i 2 timmar med, vad var det du heter nu igen? Elinor. Jag kommer inte ihåg det från sist. Hon har det inte någonstans på sina sociala medier. Så jag bara, hej du person jag har träffat en gång och inte kommer ihåg vad du heter. Jag är anonym på sociala medier. Jag känner mig extremt peppad och redo för framtiden. Vilket är lite komiskt eftersom det är ett nytt år också, precis nyligen. Så jag måste säga att jag känner mig väldigt peppad på det nya året som jag inte alls känt innan. Det här. Ja men det är exakt, jag älskar att man kommer ur en så här. Jag har typ ont i halsen för att jag har babblat så mycket. Det är ett gott tecken. Men det känns väldigt skönt, för här har vi då en ny medlem som då kommer att sitta med i en av våra arbetsgrupper och det kommer att bli fantastiskt. Ja, det kommer att bli bra. Fysiskt manifesterande, high five. Mycket bra. Alltså jag blir så glad att jag med mitt chatter, mitt babbel, kan göra någon pepp. Att jag kan göra någon så att den personen känner att fan, det här året kommer att bli grymt. Och jag verkligen börjar hitta liksom, man börjar hitta liksom sin plats på något vis. Nu låter det som att jag tror väldigt mycket om mig själv i Elinors verklighet. Men ja, men det var härligt. Det är härligt att man inte bara pratar sönder folk, utan att man faktiskt gör dem glada och peppiga på sitt liv. Nu ska jag åka hem till min vän Jessica och vi ska bullet journala. Hon har också tydligen nördat ner sig i det här med bullet journal. Så att nu ska vi ha en liten kladd-date helt enkelt. Nu blinkar rött här, så vi väntar på porten. Där får du vänta. Och alltså på tal om det här med bullet journaling, jag har gått helt bananas. Alltså jag köpte ju en ny bullet journal för typ, ja men är det kanske en och en halv vecka sedan. Och har redan så här gått loss på att köpa en massa olika pennor och washi tape och allt sånt där. Är det här scrapbook-tanten i mig som nu griper fram, undrar jag. Alltså hur gulliga måste gå på Clas Ohlson tydligen och köpa. Och så kan man få lite så här tips om man kan rita också. En sån här liten båt kan man rita. Om man vill. Är du pepp? Jag är pepp. Det kommer att bli bra. Ja. Eller till slut. Annars är det inte deppigt slut. Deppigt först, det blir nog bra. Ja, annars är det inte slut. Om det inte är bra så är det inte slut. Okej. Okay. Mm. Okay. Då får man fortsätta. Mm, då fortsätter. Och så har jag lärt mig att det är ingen fara att göra fel. Nej, du ska se min. Jag gillar det. Vänta du bara, du ska se min. Vädret idag reflekterar hur jag känner. Det är blåsigt och bråkigt och kallare än när det var 20 minus, fast det är 1 minus. Imorgon åker jag tillbaka till Stockholm igen. Och jag är inte alls sugen. Jag är inte alls sugen på möten och min trånga lägenhet och nej. Jag vill vara kvar. Vi får se. Eventuellt blir det så att jag styr upp det så att jag inte åker tillbaka till Stockholm nästa gång jag åker upp. Vi får se. Kolla, det är typ haglar. Så små, små hagel. Det syns också här. Det är så små, små kulor. Det är konstigt. Vänta. Titta vad det är. Vänta. Vänta. Varsågod, varsågod. Det var positiva, kärleksfulla, helt fantastiskt. Mm. Och sen så hade vi... Jaha, nu har jag varit här hos Jenny ett par timmar och har såklart glömt bort att det här med filmeriet. Så att, men ja, bättre sent än aldrig. Hej Jenny! Hej! Här inne i skafferiet. Jajamän! Här inne finns det godsaker alltså. Ja men precis. Det är här man ska veta vart...
vart man ska gå. Vart man ska hämta olika saker. Vad är det här för goderier? Det där är ju semmelbar ändå. Semmelbar? Har du alltså gjort en bar som är semla? Ja. Yeah. Det är, alltså, hon tar ju det här med semmelhysterin till nya höjder. Jag gillar. Den där får man inte ta. Den man får den här och så får man gå hem. Hej då! Imorgon är det alltså tänkt att jag ska åka tillbaka till Stockholm igen. Och då har vi haft lite avskedsmiddag. Och då får man paj. Himla trevligt. Med blåbär som var från 2011, eller hur var det? Tyst på det. Sen får vi se om jag kommer hem, därför att alla tåg idag söderöver har varit inställda på grund av snö och vädret, så att det återstår att se. Alltså det här är ju underhållande på en helt ny nivå. Nej. Det går fort som aset också om där börjar tugga. Det här är så underhållande. Silver får medicin nu och får smärtstillande för att man tror att hon har ont och det är därför hon hon tvättar sig konstigt. Anyway, det är inte direkt svårt att få i den här katten smärtstillande. Kolla på det. Jag älskar det. Är det gott, Silver? Nej, inte bita. Inte bita, du får inte bita på sprutan. Går den sönder? Hur många har sådana katter som bara vill ha mer och mer när man ska göra medicin sluta? Sådär, nu är det dags att åka hem i det här snövädret. Alltså... jag har packat. Av någon anledning så är det mer nu än när jag åkte hit. Väldigt underligt. Nu ska jag försöka hitta min katt. Och sen ska vi åka. Okay. I Stockholm igen. Jag vet inte, det känns som att man... Har jag typ varit borta en hel månad eller? Det känns lite så. Gud, det där är mindre förmögenhet. Det är bara påminnelseavgifter har jag en känsla av. Så går det när man tar lite extra långt jullov. Jag försöker göra första hjälpen på alla blommor. Som inte heller hade väntat sig att jag skulle vara borta en månad. Men du vet, så kan det bli. Men hörni, jag tror att det var allt för den här vloggen. Nu börjar verkligheten igen. Om ni tyckte om den här så får ni jättegärna ge den en tumme upp. Och prenumerera så att vi håller koll på varandra. Ha det så bra, så hörs vi nästa gång.